Det här är Riksradions program 2 och under de närmaste minuterna ska vi kontrollera stereolyssningen. Nu ska jag höras mitt fram. Nu ska jag höras mitt fram. Nu ska jag höras till vänster. Nu ska jag höras till vänster. Nu ska jag höras till höger. Nu ska jag höras till höger. Så gör vi en faskontroll. Nu ska jag höras mitt emellan högtalarna. Nu ska jag höras mitt emellan högtalarna. Nu ska jag höras från obestämd.